Hej allesammans. Idag ska vi spela bowling i 10 timmar. Oh my god, nej! När man bowlar så måste man ha bowlingskor på sig. Jag vet inte varför, man får inte ha vanliga skor på sig. Här. Det är så, det känns lite såhär poppigt att jag har bowlingskor. Jag kan bowla. Fast det kan jag inte. Vad gör man som är så hårda under? Och en liten klack. Det är så steppskor, det är steppskor. Det här är fan steppskor. Nice, jag har min sko. Jag har min sko. Jag har också min sko. Vad du din sko, du ska inte köra bowling. Du ska filma. Okej, nu ska vi då skriva in våra namn här. Hur många bowlar är det? 12! 12! Det är för många på en bana. Det är alldeles många. Det här är namnet som kommer förfölja dig under resten av... Emil själv eller jag skruttpojken. Men vad ska jag heta då? Jag heter... Då kör vi, det kör! Skrutt mot Joel! Där är du! När den där är 10 så är vi klara. Då kör vi, första matchen antar jag! Det här har bara varit uppvärmning. Okej, första omgången är nu körd. Och jag vann! 135 poäng! Vänta bara till timme 5, det är då jag kommer vara som starkast. Det har gått 20 minuter. Fucking bird 50! Boom! Men vet du vad jag tänkte? Jag tänkte att checken var du. Jag tänkte att checken var du, så jag bara sniperade dig. Precis som han, American Sniper, sniperade vet du som han vann. Kom ihåg vem du är. Du är inte Viktor. Du är skruttpojken. Det hjälper dig, vet du. Jag skulle inte hjälpa honom, han träffade mitten igen. Ja. Jag leder inte. Nej, men vi kommer tillbaka. Jag vann set 2. Ja, men vem leder totalt? 126, 125. Det står 1-1, Emil. 1-1. Totalen! Totalen! Har ni också börjat köra? Vi har tröttnat på att bara sitta och titta på er. Vi har kört i 38 minuter. 38 minuter? Och jag är lite trött med min arm. Victor fick strike och jag har precis fått 2 strikes i rad. Vilket betyder att om jag sätter en strike här så kommer jag göra någonting som jag aldrig gjort förut. 3 strikes i rad. And you blew it! Vi hade en challenge att den första som får 3 strikes i rad får det hemliga paketet. Tävlingen måste ju vara startad för att tävlingen ska vara igång. Tillbaka till montaget! En minut igår! Och nu till det här! Ja, jag har fått 2 strikes! Filma mig nu när jag har känt... Ingen blir så... Åh jävlar! Vi körde inte förra omgången! Nej men jag träffar ju perfekt! Jag träffar perfekt! Vad får jag för att sätta den här? 100 kronor, Victor! Han satte ju den! I underskatt, underskatt! Underskatt, underskatt! Det har gått 10 sekunder sedan vi stängde av! Och jag har fått 2 strikes i rad! En strike ifrån att vinna det hemliga priset! Som ni inte kommer vinna för tävlingen är inte gången! Nej, det är sant! En ifrån är hemliga priset, Emil! Åh, gud! Tillbaka till timelapsen! Jag har slagit ett nytt omgångsrekord. 165 poäng. Det är det som är nu ledningen. Jag ligger nästan 100 poäng för. Men Emil, jag har 9 timmar på mig att ta igen. Ja, det är sant. Emil, du kommer köra då. Oh my fucking god! En timme har gått och det är dags för den första utmaningen. Den här omgången som kommer nu ska en av oss köra med det tyngsta klotet vi kan hitta. Och för att bestämma vem det är så ska vi köra stensaxpåse. Stensaxpåse. Ja, nej, yes! Emil leder med 100 poäng, nu har jag min chans att ta tillbaka och komma igen. Här har vi ett klot som väger 14. Det är alltså jag kör ju vanligtvis vid 8. 3,6 kilo så du med? Men Victor, du kör med samma. Här är vi 15. Är det tyngsta klotet? Jag tror det. Jävlar! De är så långt ifrån båten. Finns det 16? Finns det 16? Det är så tungt att det inte ens är märkt. Det här klotet ser coolt ut. Varför kan inte jag också känna? Kul med bowling 10 timmar. Det är kul. Bowling i timme timmar. Kul! Alltså jag kan inte ens hålla det här. Men jag når liksom inte, så att jag får inget grepp. Asså! Nej! Yes, jag har kastat igen den. Jag måste ta in 100 poäng på Emil igen någon gång. Vad? Jag vill bara säga att Victor var sämre än mig. Alltså det känns också som att jag kommer sönder på avhållet. Nej! Stopp! Ja! Nej! Jag är en! Fan!
jag blir sikad. Det här får inte ske, det här var min chans att återvända. Jag ska inte hålla i hålet, jag ska köra. Jaha, som proffs. Känner jag behöver så trött i armen för de glider ur lite för tidigt. Det tror du jag känner det här? T-timelapse. Jag har tappat väldigt mycket energi på att köra med tyngsta klotet. Victor har tagit igen ungefär halva försprånget jag hade. Jag ber om en strike, det hade varit otroligt. Jag vågar inte. Ja, det är för segern! Jag vann! Varför är ni lika döda kläder? Jag har inte sagt det nu. Nu är det dags för vanlig omgång igen. Okej, Emil och Toa, det är just nu er officiell bowlingtid. Och därför får jag faktiskt skjuta skott till honom. Vem bestämmer det här? Vi bestämmer de här reglerna nu, tycker jag. Vadå? Åh! Oh! Det går ju bra för dig när han inte är här. Det är hans närvaro som är psykande för dig. Ni får göra strike-staff åt mig själv nu. Han kommer! Vad händer? Vem har kört hos mig? Jag gjorde mitt bästa. Jag har aldrig varit så arg i mitt liv. Nu är det dags för en till specialomgång. Den som förlorar sten, sax, påse kommer få köra med det lättaste klotet. Jag kommer köra mot första svinklan så där och sen går. Ja, fattar du skämtet? Det var ett kul skämt. Sten, sax, påse. Fuck! Här är en sexa. Jag får inte in. Men jag hade en bättre här borta. Men Jennifer, hjälp honom inte! Jag hejar på Emil. Den är bra. Är det faktiskt seriöst? Den här klotet är... Sepp! Det kändes konstigt. Det var liksom som att jag inte riktigt kastade iväg någonting. Jag har min chans att ta in lite grann. Sniper! Litet barn där från... Victor tar verkligen. Oh my god! Är man för bra på bowling? Jag har spottat dreglar för att han sätter upp dig. Än så länge jag håller honom på lite distans, men inte mycket. Jag är en dammrotta. En litet äckel. Jag har aldrig varit så här lycklig. Hittills har vi ju spelat helt fel. Jag har ju bara haft våra namn där uppe på tavlan. Vi måste ju ha en bild. Där har vi min officiella. Oh my bowling. God. Det där är den Joel jag känner till. Bakgrundsbild. Så. Herregud. Oh my god. Det är sista omgången nu med lätt klot. Och jag startar tagit igen. Jag vann! Viktor, 144 poäng, 150 poäng till mig. Jag har tappat min 100 poängs ledning. Det känns nästan som att när man får köra med sitt vanliga klot, det man är van med, så kör man bättre. Vi kan nästan dra den slutsatsen. Nu börjar vi på timme 3. Min tumme gör lite ont. Vad gör du för något? Jag vloggar! Men det här är inte sätt att vlogga. Det här är äcklig vinkel. Viktor har ju fuskat mina stensaxpåse och har lyckats ta igen väldigt mycket. Men nu ska vi köra lite normal omgång, så jag hoppas att jag kan dra ifrån igen. Det var 8 timmar kvar. Jag börjar bli sugen på en toppsnack. Vinner de nästa poäng får en toppsnack. Okej, så här. Ifall jag får med 10, då vinner jag. Ifall jag får med 9 totalt, då är det alltså fått med bäst kägel på första rundan som vinner. Varför är det så avancerat? Men det kan inte vara en topp poäng. Det är enkelt, alla fattar förutom du. Oh! Emil älskar faktiskt hotsnack. Du kanske kan få en av Viktor. Absolut inte, han får bäst titta på hotsnack. Han kör åt dig! King Strike! Vad elak! Vad gör du? Titta! Men vad skulle jag gjort? Jag vill inte köra! Jag har sett just kameran. Kan ni köra eller? Gott! Viktor har gjort det omöjliga! 3 strikes i rad! Kommer du täcka Emils leende med dina strikes? Du slår ut hans tänder en för en. Trots att Viktor har fått 3 strikes i rad, så vinner han inte hemliga priset. Eftersom 3 strikes i rad tävlingen inte startat den. Jag tror aldrig någon har fått över 1000 poäng. It's small step for men, but big step for bowler. Ja, nu knäcker jag min första knocko. Ingen bowlare har någonsin fått 300 poäng. Jag går för världsrekordet. Fuck! Puff, där försvann 300 poäng! Skadeglädjen är den enda sanna glädjen. Nu ska vi alltså hitta någon present. Ja, vad är klockan? Ja. Klockan är 7. Vart är centrumet? Heter det Vallentuna? Har de något när man går in? Där, eller? Nej. Ska vi gå tillbaka? Ja. Vart är det man går in i centrumet? De har Lego och sånt där inne. Nej, de har stängt. Fan. Där ser inte ljus ut. Men det finns ett Ica om vi går andra håll. Ja. Alltså, nu filmar vi lite gömt för vi vet inte om man får filma den. Den får det bli. Den är jättefin. Det blir bra. Nu börjar vi då köra timme 4. Det är ont på riktigt nu. Alltså min tumme känns. Det var besullen där lite grann. För när man drar ut så är det så här blup blup blup. Och vi har 6 timmar kvar. Jag har fortfarande the time of my life. Det är
idiotiskt. En rolig nyhet till er tittare. Tre strikes i rad, tävlingen har nu börjat. Nästa person som får tre strikes i rad vinner det hemliga priset. Ska vi göra nästa omgång lite intressant? Ja. Den som förlorar nästa omgång måste gå och köpa mat. Let's do this. Omgången om pizza! Vem kommer vinna? Vem kommer förlora? Wow, jag har fortfarande mycket energi kvar! Nu ser ut som du måste köpa pizza, Emil! Jag är trött! Emil, kör! Strike! Hallå! Alltså, ingen bryr sig längre. Jag fick fan strike. Jag började bara säga, yes, vad nice. Nu är det ju... Han fuskar. Jag vet inte hur han har gjort det. Men det är som att han på något sätt... Men det här undan där gör jag ju vinna. Inte över den. Nej, men jag gör spärr nu och sen tre strikes i rad så kan jag vinna den. Jag tror att det är över. Vem måste köra pizza? Bort! Kom igen! Gud, herregud. 129, 98! Du måste köpa pizza, Emil! Jag förlorade och kommer behöva köpa pizza nu. Men det Victor inte vet är att jag vill det här. För jag kommer använda mig av någonting som kallas frisk luft. Frisk luft kommer ge mig energi. Energi som den Victor inte har. Nej, ingenting. Jag är så ledsen över att jag ska gå och hämta pizza. De anar ingenting. Kolla på dem. Man bara visste att jag har ace up my sleeve. Vi hör dig, du sitter en meter ifrån oss. De tror att jag inte vill gå, men jag kan inte vänta. Ace up my sleeve. Emil, om jag sätter strike nu, då får Victor gå. Nej, jag ska sätta strike! Det var mitt ace up my sleeve. Jag skulle få honom att tro att jag hade ace up my sleeve. En Vesuvio, tack. Oh my fucking god. Då var jag på väg för att köpa pizza. Det Emil inte visste att även jag hade ett S upp min rockärm. För nu får jag frisk luft. Okej, Victor har hämtat pizza nu. Och det är dags för mitt ace up my sleeve. Ace up my sleeve. Jag måste ta vara på det här. Jag måste andas så mycket som möjligt. Åh, fy fan. Jag försöker ta in luft. Ace up my sleeve. Nu ska vi köra ännu en specialomgång. Den här kommer vi båda få lida utav. Nu ska vi nämligen köra med fel hand. Jag och Victor är båda vänsterhänta, så det blir höger hand. Det sitter de och heter, de jävlarna. Fel hand. Oh my fucking god! Hej Victor! Seriöst! Hur gjorde du? Hela din kropp känns fel. Alla som högerhänta är sjuka, det är fel. Högerhänta är kaptenledningen Victor har skaffat sig. Låt oss se. Nej! Långt åt sidan. Nej! Långt åt sidan. Men jag har fått strike två gånger med fel hand, så ge han ingenting. Du sa inte innan, men du sa inte. Det räknas inte. Den riktiga rösten har kommit fram. Jag pratar egentligen så här. Nu kommer försvinna, nu försvinner. Gör aldrig så där igen. Jag fick strike och sen missade jag bara två efteråt. Det är fan, jag är inte skämt. Såg ni hur den gled åt sidan? Jag måste få spärr och strike nu för fan. Omgången är över. Vem vinner, vem är bäst med fel hand? Yes! Jag är den sanna bowlingmästaren. Ara håller på att få tre strikes i rad. Vilket betyder att han kommer vinna tre strikes i rad priset. Nu är det jättemycket press på mig. Diamanter skapas under press. Det var fint sagt. Ja. Väldigt fint sagt. Men det är inte Emil som kom på det. Stopp. Vänta, det... Nu känns det som att Emil får massa kräll för någonting. Så vad han inte kom på. Nej, jag hittar. Bli diamanten. Nu är det jättemycket press på mig. Nej. Ara en. Ara, du ska få ner alla. Han blev inte diamanten under press. Nej. Det kunde varit förra gången. Oj. Ara har än en gång gjort oss besviken. Snart kommer gå in på vår sjätte timme. Jag har ont i min hand, jag har ont i mina fingrar. Jag kan tänka mig att det är så här det känns att få en hjärtattack. Men det är dags för oss att ta lite hjälp av ett proffs. Vi har ett bowlingproffs här. Nu ska vi få höra hur en riktig bowlare bowlar. Här har vi alltså Tony som är ett bowlingproffs, eller? Ja, eller jag jobbar med bowling i alla fall. Vad jag spelar med nu är ett reaktivt bowlingklot som har en viktkärna. Och som gör att den skruvar lite mer av sig själv. De kloten som ni har spelat med är halvklot.
får vi se ett kast. Nu är jag helt oförberedd. När tummen går ut så rullar klotet av fingrarna. Och ju längre transport fingrarna har i klotet, ju mer rotation kan du få. Så att det är... Jag fick en liten skruv. Den är jag riktigt stolt över. Wow, grattis Emil, du fick lite skruv. Jag får typ skruv hela tiden. Men jag kan ju inte! Jag är för svag! Vad ska du göra? Ska du döda mig? Ska du döda mig bara för att jag är för svag? Nej, Ara. Jag ska försöka göra en strike den här gången. Vad är det? Okej, snart har vi spelat i 6 timmar och det är ännu en gång dags för en specialomgång. Den här gången ska vi båda spela med blindfold. Det här kommer inte gå bra. Klotet åker iväg! Klotet åker! Åh jävlar! No guidance! No guidance! No guidance! No guidance! Det är 6 timmar och 1 minut. Jag börjar få en liten mening av Viktor, så han har börjat träna på sin egen bana nu. Kör på känslan. Ja. Nu ska vi köra en liten specialomgång. Nu har vi varsin bana. Viktor har banan här. Eller jag har banan här. Emil, jag orkar inte längre. Och den här omgången går till så här. Nu ska man spela klart ett helt spel så snabbt som möjligt. Det spelar ingen roll vilken poäng man får. Den som först är klar med spelet vinner. Den som förlorar kommer att behöva spela nästa omgång utan skor, alltså bara i strumpor. Oj oj oj. Klara. Färdiga. Kör! Det leder mig helt runda, hur känns det? Det känns inte bra för den har fastnat nu, nu kan jag ta igen det här. Ingenting spelar någon roll längre. Ja, nästan! Vi har vinnare! Jag är så svettig nu, min fötter, så jag är typ på bättre grepp av de här än för innan. Strumpornas kraft, Emil! Kraften av torra strumpor som är våta av svett. Okej, det har hänt. Jag har fått 2 strikes i rad, vilket betyder att jag har chans att vinna 3 strikes i rad-tävlingen. Få överraskningspaketet. Hur känns pressen? Jag vet inte. Jag har kommit in i någon sorts fall att jag känner typ ingenting. Jag blev knappt glad när jag fick strike. Nu kör vi, 3 strikes i rad. Åh jävlar! Emil, ja, nu får du blunda. Okej. Ska jag räcka ut handen? Räck ut handen. Ja, räck ut din hand. Nu! Va? Rätt sig med! Jag har 3 strikes rad på kalen. Visa dem för tittarna. Visa dem för tittarna. Det är en igelkott. Det är Igor igelkott. Det är Igor igelkotten. Jag har aldrig känt mig så stöttad och jag har aldrig känt att någon är så stolt över mig. Det känns verkligen som att han är glad för att jag har fått 3 strikes rad. Ja. Till skillnad från... Du vet, om du får 3 strikes nu, då får du ta priset från Emil. Om du får 3 rad nu så får du ta det från Emil. Nu hittar ni på. Åh jävlar! Jag kommer för dig, Igor! Nej, men stopp! Vi är verkligen try hard. Nej! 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 Det var så nära! Den onda trollkaren Viktor kommer inte lägga sina äckliga, äckliga klor på dig. Sina hovar. Ändå så ska jag bli min Igor. Igor, du ska bli min och vi ska åka hem tillsammans. Lyssna inte på honom. Du ska åka hem med mig. Den här tummen är så mycket tjockare än den här tummen. Den är så uppsvullen, ser du? Platt, det är en platt tumme. Det är som... Här, vet du. Här fingrarna är jag ont i. Minns du i förra videon när ni hade bowlingbang? Bowlingbang! Minns du den stora bowlingkäglan? Wow! Va? Wow! Wow! Titta grabbar! Jag älskade den, men nu är den borta.
Jag har redan sålt den, den finns inte kvar. Jag kan inte, jag längtar efter den, jag vill ta kort med den. Jag vill göra synt med. Men har du frågat om den finns? Nej. Hej. Finns det stora bobblingkäglar kvar? Stora bobblingkäglar? Ja. Jag har aldrig sett den. Vad sa han, Viktor? Vart ska Viktor? Viktor? Vad är poängen? Ja, men då kör vi! Viktor är glad igen. Viktor är Viktor har energi. Kolla nu när han strikar. Men då kör vi! Jag har gått runt hur mycket som helst. Här är mitt fucking liv. Att jag låter den här losen vinna. Nu står jag här. Här var det också bra. Det är där som kommer emot oss. Nej, snälla, snälla, inte igen. Inte. Vad står där, Emil? Jag vill verkligen, verkligen, verkligen ha den. Nej, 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 Viktor! Nej, Viktor! Nej, Viktor! Nej, men ge mig, nej! Jag vet inte vad som händer med mig, så jag håller på att tappa. Jag håller faktiskt på att tappa. Och det är så vi fuckar ur! Det går för bra för Emil! Det går för fucking bra! För femte gången har jag fått 3 strikes rad. Och jag står återigen i ett läge där jag kan få 4 strikes på raken. Då får du Igor låst. Det är bra, det är bra. Och det är bra. Ah, my god! Jävlar, det ser helt sjukt ut. Du är jättebra, Emil. Jag säger att det går bra, men jag börjar fucking fallera. Emil, nej, nej, nej. Det här är den värsta dagen i mitt liv. Men Emil bara sätter strike på strike på strike. Det är som att han blir possessed av någon sorts demon. Viktor, ta det lugnt nu. Ta det lugnt, Viktor. Jag vill inte, jag vill inte. Kom nu. Klockan är 10 på... Nej, 10 över 12. På natten. Jag har ont. Jag har extremt ont. What time is it? What do you mean? It's bobbling time. It's always bobbling. Time for bobbling. Bobbling. It's bobbling bobble. It's time for bobbling. Bobbling bobble. Bobbl. Viktor har blivit galen. Och hans hjärnkapacitet har sjunkit till... Det av ett litet, litet barn. Vilket innebär att det är dags för barnrundan. Och nu är det dags. Viktor har tappat det. Viktor har blivit galen. Vem av oss kan köra bäst med den klassiska Gotlandsrännan? Gotländare är så jävla dåliga på bowling att de måste köra med sån här. Kom ett med gotlänningar, vad ska ni göra? Ska ni slåss mot vänner? Snälla, slåss inte mot mig. Nej, men... Oh my god. Vi har inte bara Gotlandsrännan, vi har även stöd. Oh my god! Oh, oh my god! Oh my god! Spär! Oj, du kör riktig bouncervinkel. Oj, oj, oj! Nej! Nej! Nästa strike! Nej, nej, ups! Ja, ja, ja! Vad har hänt med Viktor, Emil? Jag är rädd. Jag tycker inte om det här. Det känns som min kollaps kom snabbt. Alltså. Ja, du var ganska pigg och sen nu dog du. Jag dog totalt. Jag är helt död. 8 timmar. Oh, ni kanske tror att ni spelat bowling en timme och det börjar gå lite dåligt. Men fear not, efter 8,5 timme, då pikar man. Jag kan inte filma, alltså min hand skakar för mycket. Du fucking, du filmar, hör du det? Du filmar, ja! Nu har vi snart spelat i 9 timmar. Det ska fira med att köra lite bowling på mobilen. För det är också lika kul ju. Så här var My Bowling 3D. Vilken cool pin vill du ha? Guldgnomens pin. Jag vill köra med guld. Nej, eldpin. Oh, jävlar, jag är fan kung på spinbowl. Nähe, gutterball. Inför kött, ska jag köra 2 gånger eller? Men jag ville bara... Jag är så trött. Nej, jag behöver inte gå iväg.
Hur känns det? Det känns på riktigt fruktansvärt. Min tumme har svällt upp så mycket att jag måste köra med tyngre klot nu. För att min tumme håller på att fastna i kloten. Och han som är här och håller oss uppe och så, han sa att det är ganska farligt för att jag kan typ få så här slita ut nerverna i tummen. Du har ju det fortfarande, det är som jobbigt. Det är fortfarande ganska bra. Jag har förlorat den här, jag har förlorat matchen. Jag kan inte ens låtsas att det är spännande längre. Så nu är det dags för lite trickshots. Okej. Ett finger. Två klot. Tillsammans. Rännrullare. No looking. Ondsynlig. Trolleritricket. Emil. Nej. Reverse. Ja, det är sjukt. 9 timmar och 12 minuter, han får fortfarande strike. Jag ser Emma har någon sorts demon. Hur länge var det kul, Emil? Hur länge kändes det bra? Alltså, jag vet, det kändes kul första typ 3 timmarna. Men den här sista timmen måste ändå vara ärlig. Det har varit tufft. Alltså den här tummen ser sjukt ut. Helt olika form. Så nu kör jag ett speciellt kast utan tumme. Nej, varför? Usch. Jag orkar inte längre! Jag är trött! Du sa nej inte igen. Jag är så trött. Du mår tum. Tum gör ont. Men tummen måste göra vad tummen måste göra. Nej! Nu snälla Emil! Gör inte med tummen! Nu kommer jag rilla dig! Men Igor, förstår du inte? Jag gör ju det här för dig! För att du ska vara stolt över mig! Men du har ju redan stolt över dig! Du har gjort så mycket! Du har redan besegrat Victor! Det är Igor Igelkott. Jag har aldrig känt mig så stöttad. Och jag har aldrig känt att någon är så stolt över mig. Hur går din hjärna just nu? Den är trött. Den slutar gå för länge. Det är så sjukt. För du träffar ju. Du träffar till mig mitten på klotet. Time out. SA, I'm a great bomber. Vänta, vi står. Who do you think you are? I am. Nu! 10 timmar har gått! Vi klarar! På 10 timmar har jag gjort 64 strikes och 62 spärrar. Det är så jävla äckligt. Det är liksom, vad fan är det för fel på dig? Herre jävla gud. Vi är klara. Vi har spelat bowling i 10 timmar. Tack så mycket till Vallentuna bowlinghall för att vi fick vara här. Och tack så mycket till Tony som hjälpte oss och lärde oss alla hemliga tekniker. Glöm inte att gilla den här videon, glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi körde fan bowling i 10 timmar, det tar en sekund för er att prenumerera. Det är liksom, det är, alltså, kom igen. Tack så mycket. Vänta, vad är det som händer på Aras bana? Vänta, Ara har fått alla strikes. Vänta, Ara, sätter du den här nu så kommer du få 300.